Hej och välkomna till andra delen av en sång om glädje julspecial. Här på Grafikens hus i Mariefred har vi samlat en härlig skara musikanter som vill göra allt för att ni ska få riktigt bra julstämning där hemma. Samuel Ljungblad och Ole Börud, de har ni ju redan träffat. Och här sitter Jenny Berggren och Perla Bjurenstedt och spelar spel fortfarande. Ja, han klår mig varenda gång. Han tittar, han är jätteduktig. Det går inte alls där, så vi kör tills jag vinner. Jag ska bara... Okej, vi kanske får höra dem lite senare om de nu kan slita sig ifrån det här. Men jag tror jag går och sätter mig här istället. Och här är inte tre gubbar från Pepparkakeland, utan tre vackra damer från The Vocalettes. Och vad sysslar ni med då? Vi försöker få ihop lite julklappsrim så här i sista sekund, tänkte vi. Och vi har ett paket här som vi har fått klura lite extra mycket på. Det är spännande. Nu ska du få höra, ser du. Ja, nu. Man får göra paketet lite bredare om man ska rimma på programledare. Jaha. Här ska du få, för att inte gå och sörja, att du är så ensam om att heta Nils Börje. Och det är faktiskt bara 25 stycken män i Sverige och 0 kvinnor som heter Nils Börje. Och eftersom du är ensam om att heta med G så får du en present av oss. Åh, tack så hemskt mycket. Nu känns det ju väldigt mycket bättre på en gång. Hörrni, Pernilla Kauen, Hanna Vangård och Maria Wells. Vad är det som gör att ni sjunger och tycker så mycket om musik som är ett halvsekel gammalt? Vi sjunger ju både modernt och gammalt, men då på den tiden fanns det ju en sån guldgruva att ösa ur. Det fanns ju från Boswell Sister, Andrew Sister och många fler. Ja, jag har konstaterat att jag är rätt ensam om mitt namn. Och ni är väl rätt ensamma om er musik också, eller hur? Ja, det vet jag inte. Men i och med att vi brinner så mycket för stämsången så är det liksom i den här tidsserien vi hamnat lite i. Och där trivs vi väldigt bra. Ja. Känner ni att det här är en tradition som man måste bevara för framtiden? Absolut. Det är ju jätteviktigt att man sprider vidare just jazzmusiken och stämsången. Och, ja, så att vi inte glömmer bort vart det kommer ifrån. Okej. Men julen är ju väldigt fylld av traditioner. Är det någon sån här tradition som ni absolut inte kan vara utan? Ja, vi kör verser. Vi skriver verser. Det är viktigt. Vi bakar julgodis. Och här är det Kalle Anka. Ja, det var kort och gott. Då vet vi det. Ja. Ja, bredare programledare. Det var väl väldigt kul. Hej! Robert, jag tror tjejerna får ägna sig åt det här med julrim. Ja, vad bra. Jag känner mig ensam här. Så ja, vi tar väsentligheterna istället. Ja. Vi behöver lite musik. Just det. Och jag har faktiskt tänkt att spela nu riktigt svängig musik i Charlie Normans anda. För att hela här året nu har varit en stor hyllning från min sida just till Charlie. Okay. Och fått uppleva hela Sverige och åkt runt och hyllat honom. Värdiga hyllningar, för det är han ska hyllas. Så att det här arrangemanget nu på Jingle Bells, som nu heter Jingle Wells. Ja, det var det jag trodde. Ja, ja och det blir... nu ska vi svänga till det. Ja, det tycker jag låter bra. Medan du gör det klart och går till pianot så ska jag faktiskt ta och öppna det här paketet och se vad det är för någonting. Men... Nämen... Thank you.
Perla Bjurenstedt, du arbetar ju för Läkarmissionen i det här stora projektet som heter Världens barn. Berätta lite om det. Jag har ju många år rest omkring i Sverige och träffar väldigt många elever på skolorna runt om i landet och pratar om viktiga saker som rör deras vardag. Jag tror också det är jätteviktigt att man lyfter blicken, att barnen i Sverige får lyfta blicken och se hur barn har det runt om i världen. Alla har ju inte lika gott som vi har det. Det som är rätt intressant är att det finns väldigt många skolor i Sverige som nu under hösten här jobbar med någonting som heter Aktion Julklappen. Där man har gjort julklappar i klasserna, ritblock och pennor, lite godis, tandborste, tandkräm, gör paket av detta som barn då i bland annat Moldavien och Rumänien får. Som för många av dem den enda julklappen. Mm. Du har ju varit på plats och sett hur hjälparbete fungerar också. Bland annat i Uganda. Vad gör man där? Just det, det var ju i ungefär ett år sedan som vi besökte norra Uganda, en stad som heter Padar. Man hade ju ett inbördeskrig i det här landet fram till slutet av 2007. Där gerillasoldater då krigade med landets militär och det var ju ett fruktansvärt krig. Alltså det var ju så att man kidnappade någonstans mellan 20 och 30 000 barn för att bli barnsoldater och även sexslavar då för flickorna. Så många av de här flickorna då som levde i de här lägren blev ju med barn väldigt tidigt. En del var ju bara 11-12 år gamla. Så när kriget tog slut, man skrev på ett fredsavtal i början av 2008, så var det ju så att runt om i norra Uganda så kunde man se faktiskt tusentals unga flickor gå bärandes på ett barn alldeles ensamma. För de fick inte komma hem till sina byar, sina familjer. Och där fanns det då en kvinna som hette Alice som fick se detta. Hon började i en liten skala och numera så finns det alltså en skola där, ett hem för flera hundra tjejer, dagis där barnen kan vara. Där de får en chans för framtiden helt enkelt. Så det var intressant och fantastiskt spännande att se det här arbetet. Men du försökte ju också på lite kulturutbyte, eller hur? Titta här får ni se. Nu så ska vi sjunga en liten sång. En liten sång. Ja, om att vara vänner. Dagen lång. Ja, det var då inga sura miner där inte. Nej, det var en fantastisk föreställning de gav oss den här kvällen. De dansade och sjöng för oss och sen att då försöka sjunga tillsammans med de här tjejerna, det var alldeles fantastiskt. Och att se den glädjen som finns hos de här flickorna. Jag menar, de får en chans i livet som de annars inte hade fått utan den här hjälpen. En möjlighet för verkligen framtiden för dem och deras barn. Så mycket är ju bra, men det finns också mycket som kan bli ännu bättre.
har vi en stor möjlighet att laga och förbättra. Det är något vi vet, för inget är omöjligt, allt kan bli fint igen. Så borde alla tänka när det gäller framtiden. Jag kan bli bättre, rätta till det som är fel, laga det som är trasigt, köra världen ner. Jag kan bli bättre, rätta till det som är fel, laga det som är trasigt. Laga det som är trasigt, göra världen hel. Bra kan bli bättre, rätta till det som är fel. Laga det som är trasigt, göra världen Samuel Ljungblad, Ole Börud. Vilken pampig inledning ni gjorde på vårt program med sången Oh come all ye faithful. Det var ju så att man bara ryser när man hör er sjunga. Alltså det är fantastiskt. Hur känner ni själva när ni står där då, Samuel? Ja, precis, exakt som du känner det. Vi bara ryser. Åh, vad pampigt. Ja, nej, men det var fantastiskt kul. Egentligen kan man väl säga grund och botten. Jag och Ole tycker ju att det är otroligt roligt att uppträda tillsammans och sjunga tillsammans. För min del är det liksom, jag står bredvid den här karen och när han öppnar munnen så kommer det guld ur strupen. Så det är otroligt kul. Och det taggar ju väldigt mycket. Men sen så är det ju en fantastisk sång också. Som är väldigt glädjefylld. Och eftersom sagt, det här är ju jul. Det är ju precis det vi firar. Och för oss så är det att come all ye faithful, kom tillsammans och celebrera för att Jesus är född. Så det är en... Det är fantastiskt kul att göra en julsång som också andas av den typen av musik som jag själv tycker om. Ole, vad upplever du då? Jo, men absolut. Jag tänker som så att det blir på något sätt ett sånt dubbelt lag. Därför att jul är en jättemysig tradition och det är också hemma i Norge. Så det tar man med sig in i den här musikskatten som finns. Men sen så är det också det att innehållet som på en måte i huvudsak berättar om att Jesus kommit till jorden är liksom jätteviktigt för Samuel och mig. Och det känns oerhört bra att få vara med och se någonting om det. Och sen också ha kul. Det känns jättebra. Pampigt och härligt var det i alla fall. Och tack. Hur firar ni jul? Är det olika i Norge och Sverige? Alltså, vi har ju försökt att hitta lite skillnader, särskilt i fjol när vi var ute tillsammans här och även i år. Men det är inte så fruktansvärt stora skillnader egentligen. Nej. Vi kom väl underfund med det här precis innan, att Jesus säger densamma oavsett om du är i Norge eller i Sverige. Ja. Så, det är inte så mycket som ändras över gränsen där. Så. Nej. Det är härligt att höra er tillsammans, hörde, verkligen. Nu, sitt kvar här nu, för att nu ska vi få ännu mer julstämning levererad av The Vocalettes. Och själv ska jag faktiskt gå och köpa tidningen, men jag kommer snart tillbaka. Okej. Everybody knows a turkey and some
couples with their eyes all aglow. Ja, en riktigt god jul önskar vi er allihopa där hemma ifrån Grafikens hus. Det är nästan slut nu, men inte riktigt, för vi har en sång kvar. Jenny Berggren, du ska strax få avsluta med en sång som heter Andas kärlek. Och när jag hörde den så slog det mig att botten i alltihopa utav det här, det är en ganska dramatisk händelse. Och kanske speciellt dramatisk för en av de inblandade. Ja, jag har valt den här för att den handlar om Maria och Jesus. Barnet också. Och tanken är ju att man brukar prata om att Maria inte hade någon aning om vad hon var med om när hon sa ja till det här. Mm. Jag gick på en kurs där det var precis tvärtom. Liksom, att man verkligen satte den här saken att när Maria träffade den här ängeln så var det någonting som inte hon blev. Hon blev förskräckt, men hon ramlade inte och blev blind som de brukar bli när de träffar änglar. Utan det här var någonting som hon var... Hon fann sig liksom, och fattade en sak som hon förstod. Liksom. Hon var speciell och hon var utvald. Och hon någonstans visste också i de här gamla texterna kanske vad som skulle hända då med hennes son. Som skulle då korsfästas en dag för att öppna vägen för oss alla för alltid. Och ett hopp att det finns någonting efter det här livet. Och redan nu. Så... Det är kärlekens andetag. Det är natt nu. Jag har långt att gå. Utan månsken. Barnet väger så. Herre, gåvan som du ger.
får mig undra mer och mer. Varför just jag blir mor till din son? Låt mig andas kärlek, helig ande, släpp aldrig taget om mig, vad som än händer. Låt mig andas kärlek, lys i mitt mörker, i ett utav dina Gud, du valde mig i min enkelhet för att bära hopp om evighet. För du räddar alla här, så jag kärlek. Andas kärlek.